Några följd vann han allsvenskan med Malmö FF. Ikväll var Roy Hodgson tillbaka och kanske hade han några goda råd till kollegan Frans Tyson. Just nu Frans Tyson har inte samma kvalitet på sitt spelmaterial kanske som jag hade. Jag hade många av Sveriges bästa fotbollsspelare som spelade för mig under den tiden. Så på det viset var det kanske bättre för. Ja, nu är goda råd dyra för Frans Tyson, men goda spelare är ännu dyrare. Därför vill Chris Drabbade Malmö nu låna Anders Andersson. Vi har ju känt oss för om olika möjligheter, eventuell utlåning eller återköp eller sånt där. Men just nu så finns det ingenting som är klart eller ingenting som ligger nära i tiden heller. Normalt sett Blackburn lånar inte ut spelare därför att vi föredrar att behålla dem och... Om inte de platser längre i laget då kanske vi säljer dem, men jag är inte särskilt glad att se honom försvinna från min egen trupp. Men han kan sitta på bänken hur länge som helst, det är en ung spelare. Ja, det beror på var du sitter på bänken. Ikväll lät i alla fall en artig Mr. Hodgson både Anders och Martin Dahlin spela från start. Dahlin som nu byter ryggskott mot målskott. Den är mycket, mycket bättre. Jag har kört ett träningsprogram hela sommaren så att det är på rätt väg. Men så här dagen efter den VM-final så kändes den här tillställningen mycket sömnig. Domaren var den enda som förde tankarna till Frankrike. Malmö vann på ett mål som sa det mesta om matchen. Och stackars Roy som lovat att Blackburn ska vinna Premier League. Ja, det vet inte om jag har sagt det. På Värnsvallen hade ju omlaget.